Hej hej, Robert här. Daniel. Anders, vi kommer från Tom och Lisa. Och här är årets lucka 11. Anders, jag skulle vilja ha alla dina tvåor, tack. Varsågod. Tack så mycket. Nej, kan vi inte hitta på något roligare? Det här var inget roligt alls. Nej, jag pratade med en kompis i helgen. Han gav mig ett bra tips faktiskt. Han sa att jag skulle testa en sån här frossaglögg. Oj då. Han sa att det händer roliga grejer då. Okej. Ja, men ska jag ta prova? Ja. Eller? Testa. Nej, prova du. Mm. Oj. Där, nu är vi igång. Nu. Yes. Ja, inte tror jag att du kunde flossa. Nej, det är naturtang. Ja, kolla. Ja. Tror du det funkar på det här eller? Salsa? Ja? Testa. Vi provar. Ja, prova lite. Vilken grej! Häftigt! Verkligen! Oj. Nu Anders, nu är det spännande om du kan testa den där och se vad som händer. Och vad har du där? Ja, jag har den här monsterdrycken här. Jag tror om detta då. Ja, det låter spännande. Bara du inte äter upp nu så. Nej, jag lovar. Men jag testar den här. Vilken grej! Ja, verkligen också. Imponerande. Ja. Kom ihåg, rörelse är bra för hälsan. Så ut och rör på er och ha kul. Dansa. Ha kul.